Då är vi på paragraf 42. Svar på interpellation ställd av Lena Dafgård, Soranet, till kommunstyrelsens ordförande Patrik Isestad, Socialdemokraterna, angående kommundirektörens arbetsinstruktion. Och ni hittar den på sidan 50 i handlingarna. Patrik hänvisar till utdelat svar. Och då har ordet begärts av Lena Dafgård, Soranet. Presidiet, fullmäktige ledamöter och åhörare. Jag vill börja med att tacka för svaret. Jag tycker att det var ett väldigt intressant svar eftersom den här lagen trädde i kraft 1 januari 2018. Och det är ju faktiskt så då att det är kommunstyrelsen som ska fatta beslut om instruktionen för kommundirektören. Och det är ju intressant då att man inte följer lagen i kommunen och att man dessutom då låter de som egentligen är arbetstagare först diskutera hur man ska ha de här instruktionerna. Det är ju lite udda ordning måste jag säga. Jag kan inte riktigt påminna mig att jag någon gång som anställd har fått diskutera det här utan det har, i min organisation, utan det har nog varit chefen som har talat om för mig i de allra flesta fall vad jag ska göra och skrivit den arbetsinstruktionen som gäller för den tjänst som jag har, det uppdrag som jag har. Så att det var ju intressant och du kanske har någon kommentar till det här, Patrik? Tack så mycket. Då går ordet till Patrik Isestad, Socialdemokraterna. Mm. Tack så mycket. Och det var uppmärksamt av dig, Lena, att påpeka det här i en interpellation. Jag är alltid lika imponerad av just din uppmärksamhet i de här frågorna. Till det svaret som jag har jag ju då svarat på fråga 1 där om kommunstyrelsens fastställande av arbetsinstruktioner för kommundirektören. Och mycket riktigt nej. Kommunstyrelsen har ännu inte fastställt kommundirektörens instruktioner på det. Och då kommer ju då din följdfråga på orsaken. Och mycket riktigt det som du har påpekat i ditt tidigare inlägg här då, det är att kommunen arbetar med de här anpassningarna som den nya kommunallagen föreskriver från den 1 januari 2018. Så det är på gång. Och just i den här frågan då så har Sveriges kommundirektörers förening, kanske inte en så stor förening men dock en förening som tar tillvara kommundirektörernas åsikter. Och de har då ett vårmöte nu den 22-23 mars och fram tills dess så har vi då valt att avvakta vad som kommer fram till det här. Och vi är inte ensamma och det, utan det gör också flera andra kommuner för att höra vad för synpunkter som kommer upp. Och din fråga där kommer ju vidare på fråga 2b. När kommer vår kommunstyrelse att fastställa instruktionerna för kommundirektören? Och vi har ju då för avsikt att göra det under våren helt enkelt. Utefter att kommundirektörernas förening har kommit in med synpunkter. Därefter kommer arbetsinstruktionerna att fastställas. Jag hoppas att du är nöjd med det svaret och jag tackar för frågan. Ja, jag tycker bara lite spännande att att det är en lag som träder i kraft den 1 januari 2018 och sedan så börjar man då arbeta med hur man ska tillämpa lagen och hur man ska följa lagen. Det tycker jag är lite spännande för det är sällan som det funkar att säga så. Och det brukar ju vara så här också att något annat som inte heller fungerar när man bryter mot lagen, det är ju att man säger att de andra har inte heller gjort rätt. De har också brutit mot lagen och det brukar inte heller vara någon framgångsfaktor när man blir påkommen att inte följa lagen. Men vi ser fram emot den nya instruktionen som kommer och jag kommer att bevaka det här så att, med stort intresse. Så jag ser fram emot att få läsa den instruktionen sen när den kommer. Tack. Tack.
Patrik? Ja, bara en kort kommentar. Jag tackar återigen för de synpunkter du har, och jag förstår mycket väl att du kommer att bevaka frågan. Och det ser jag också fram emot, och jag ser också fram emot de synpunkter som Sveriges kommundirektörers förening kommer fram med. Jag tycker det är viktigt att vi lyssnar på de olika organisationerna innan vi fattar ett beslut som får påverkan på deras arbetsmiljö. Så tack så mycket. Tack så mycket. Ja. Då har jag inga fler talare på min talarlista. Är den interpellationsdebatten därmed avslutad? Svar ja. En av frågorna som Lena Dafgård ställde var vad orsaken är till att kommunstyrelsen inte följer kommunallagen. Vad kan det bli för konsekvenser för att inte följa lagen? Ja, den lagen som är tillämplig i det här fallet, det är ju kommunallagen, och då kom det en ny kommunallag 1 januari i år, och det är alla delar i den som man inte riktigt har uppfyllt. Och ja, det finns ju flera delar i kommunallagen, och då kan ju det prövas, och kommunen kan ju bli fälld i förvaltningsrätt eller så på hela kommunallagen om man skulle bryta mot den. Men det här är som sagt en helt ny lagstiftning sedan 1 januari i år, de här delarna i den lagen.